Okej, hanging leg drill. För er som har ett problem med att releasen kommer för sent i förhållande till underkroppen. Vi hänger på bakfoten nästan uppe på tå så vi får en hög plattform, men vi böjer ändå inte över kroppen bakåt. Vi ska inte luta oss. Vi tittar på odds här. Go ahead, sir. Mjukt och fint. Vi får en hög position med vår bakfot. Vi steppar in i kastet. Vi får med oss all kraften. Så vi får timingen med vår överkropp i förhållande till underkroppen. Den här viktöverflyttningen sker samtidigt som releasen kommer. Boom. There we go. One more. Nice.